Hallå mina vänner, hoppas allting är grymt bra med er. Med mig är det riktigt bra. Idag är det Forre och det är ny säsong snart. Alltså vad mer vill man begära i livet? Det kanske är typ så här god mat, hälsa, vänner. Förutom det dock, alltså vad mer vill man ha i livet? Det vi ska göra idag hörni är två saker. Vi ska dels spendera pengar innan en ny säsong, vilket är typ det dummaste man kan göra, 100%. Men det är någonting jag har ångrat med mig mycket. Vi ska snacka om det strax. Och sen så ska jag också för första gången köpa exotic weapons. Jag har suttit och kikat lite videos på olika så här exotic weapons och vi har aldrig köpt det. Jag har aldrig varit så här tillräckligt intresserad och lockad av det. Men för det som såg förra videon så snackade jag jättemycket om exotic weapons och sånt. Så att idag tänker jag att vi för första gången i den här säsongen ska köpa. Det är bara så här kortfattat, jag har inte varit nog intresserad, vapnen har inte varit nog unika. Men jag har kollat in att det finns en Fire Dragon Breath Fire Sniper. Den säljs av Blaze som är... Det är liksom, det är Blaze. Alltså alla känner till Blaze. Svetskin nummer ett. Hon står i alla fall vid en liten brasa utanför typ Holly Hedges. Vilket är jättenära ett av mina favoritdropp. Så vi ska gå dit. Vi ska snacka med henne och köpa hennes Dragon Breath Fire Sniper. Och det är exakt vad det låter som. En eldsniper. Så det är nice. Och sen är andra grejen, okej? Okay? Det här är något jag är så glad för när jag såg... Åh, wow, kolla, kom dit direkt alltså. Men jag är så glad när jag såg det här. Just nu har de den mest maxade, alltså jag har aldrig sett någonting liknande. Back in the days, det här var typ, hade varit det sjukaste någonsin. Men vi är världens sjukaste item shop just nu. Med dels vanliga grejer, men sen har vi nya Ant-Man-gubben som har släppts. Man kan ha en lilla Olive Pickaxe. Varför inte? Inte som att sluta tröttna på den efter 2 sekunder. Och sen har vi också nya Snowsuit med Black Widow, ascool. Vi har alla Marvel-skin, alltså så otroligt många det helt... Alltså det här är typ 25 000 spänn i Fortnite skill ifall man ska köpa alla. Och det jag skäms över att typ de flesta står owned på. Så att fattar ni många av de här vi har köpt eller? Men kolla, jag har köpt jättemånga av de här. De jag kan rekommendera som jag gillar är Black Widow. Vanliga, vi hade gamla Black Widow. Jättenice skin, tycker jättemycket om henne. Gamla Black Widow pickaxen är grym. Jag har inte testat den nya så kan inte snacka något om den. Venom här, cool gubbe men hemsk att spela som. Alltså jättekrallig, jätteklumpig. Kan inte rekommendera att spela som honom om ni inte kör typ Team Rumble. Och sen här av X-Force-gubbarna som jag köpt så kan jag rekommendera Psyblade är... Den var bättre förr. Det finns lite coolare såna här pickaxes så att den, jag vet inte, den är okej. Okay. Men här är en grej vi ska köpa. Vi ska köpa Silver Surfer-brädan. Jag tror inte jag är sugen på att köpa själva Silver Surfer, men just hans bräda. Jag ska bara checka, har vi... Oj, vänta, kod R22. Okej, okay, ni vet hur det funkar alltså. Den försvinner efter 2 veckor, så bara man skriver in den igen. Och det är fett viktigt. Vi har en ny säsong på G. Och alla ni som... ni som ska köpa Battle Pass, se till att ni har någons kod intryckt. Alltså det kan vara min kod, det kan vara Citrus kod, det kan vara Laserbeam, jag har ingen aning. Bara se till att ni har någons kod intryckt när ni, ifall ni ska plocka en Battle Pass. För det hjälper till mer än ni tror alltså. Det gör verkligen det. Och ni som har haft typ så här kod L22 i flera år, ni är sjuka i huvudet och jag älskar er alltså. Ni är på riktigt, ni är bäst. Alla ni som har det. Tack så jättemycket. Och sen har vi de här Hulk Smashers. De gillar jag. De är nice. De är roliga alltså. Men det vi är här för, okej? Okay? Det vi är här för är Kratos. Vi är här för att köpa Kratos. Och det finns en väldigt, väldigt simpel anledning till det, okej? Okay? Jag gillar Kratos, jag gillar God of War. Älskar spelet och kört flera år. Men, eller alltså gamla spelen då. Men det jag vill ha är hans pickaxe. Alltså jag vet. Den här pickaxen är så fet tydligen. Jag såg den på en så här på en YouTube-video, en sån här random YouTube-video. Jag bara, ej, vad är det där för pickaxe? Jag bara, varför låter den så nice? Varför ser den så cool ut? Och det är Leviathan. Jag trodde inte den var så fet som den är. Men den är verkligen... Freezes i Harvest. Ja, soft. Men den är verkligen sjuk. Alltså den verkar vara så nice att spela som. Så jag tänker här, för 2200 V-bucks så får vi hela Kratos bundle. Eller så kan vi köpa hans harvesting tool för 1000 V-bucks. Men jag vet inte, jag är ett God of War-fan. Så att jag luras in här i fällan och plockar hem det. Alltså. Vi kör hela Kratos bundle. 2200 V-bucks kostar det. Det är en rätt schysst bundle. Alltså. Mycket stålars, men det är värt det. För pickaxen är det värt det. Jag vet, det låter så sjukt. Alltså, men jag lovar. För pickaxen är det värt det. Equippa den där alltså. Vi kör Guardian Shield, inte ens en glider. Nej, vi behöver inte ha den alltså. Det är pickaxen vi är här för, mina vänner. Okej, låt oss se. Tillbaka till toppen här då. Och sen locker. Har vi en bra set nu eller? Jag köpte Laserbeam skinnet bara för att jag ville supporta honom. Alltså så här, jag tycker om hans videos, han är fett chill att kolla på. Så att jag plockade hem skinnet och har hans lilla backbling bara för att så här, visa support liksom.
Och sen är vi pickaxen. All right, vi är redo mina vänner. Vi är redo. Vi är typ 300 spänn fattigare, men vi är redo alltså. Okay, vi måste se alltså. Åh, kolla vad coolt man springer med den. För det var det jag såg. Alltså det jag såg att den var så cool så här, ikon där nere. Jag vet, jag skäms för att säga det, men åh, och sen där kollar man typ man slänger den mellan händerna och grejer. Ser ni, han håller den i båda, alltså han håller den en hand men i båda händer samtidigt. Nej, den här pickaxen är bäst jag varit med om alltså. Jag blev så glad när jag såg den var tillbaka i Fortnite. Ja, oh, det är så nice. Nej, det här är då den nya favoritpickaxen. Helt klart. Alltså 100%. Den var sjuk. På tal om sjuk också. Precis innan jag startade igång videon så blev jag taggad i en... Alltså jag blev taggad i en bild på Instagram, okej? Okay? Det var Skate Fortnite Clan, all right? Skickade in en bild på KDL22-shoppen. Boostat flaska och sen på det en lapp med KDL22. Alltså fattar ni hur sjukt det är? Det bara blir djupare och djupare. Alltså det är så nice. Jättetack, alltså verkligen. Det är... Som sagt, support betyder mer än ni anar och jag är så tacksam för. Alltså genom alla år och sen också alla sen nya. Det betyder fett mycket. Det gör det. Fick någon som kommentar häromdagen också. Som bara säger, Morris, du är den enda personen jag kollar på YouTube som jag pausar videon när jag går ut ur rummet till köket. Och jag fattar vad han menar. Alltså jag vet den där känslan. Det är också några sådana kanaler som är så här. Man typ sätter på tv, man kollar på någon sån här chillvlogg eller någon sån här gamingvideo i bakgrunden. Men så finns det de kanalerna som man så här, när man kollar på dem, alltså man kollar på dem, man stänger av telefonen, man så här ringer jobbet och bara, du, jag kommer inte in idag. Det är liksom bara för att checka YouTube-videon. Så det betyder mycket just när man pausar videon när man går därifrån. Då är det real stuff alltså, sånt uppskattas. Bra kommentar, gjorde verkligen min dag. Okej, vi får se, jag ska testa, det är där framme vi ska gå och snacka med Blaze. Jag vet inte, vi drar oss in här. Åh, bra start faktiskt. Vi får se om vi får någonting värt. Här var det en förut en sån här... Jag ska bara dra ner min volym lite, sorry. Förut så var det sånt här ställe här. En agent stronghold. Så att det var en massa agenter som höll hus här. Vilket var... Jag gillade det. Det var asnice. Alltså de har haft så bra säsonger i Fortnite. Att sen när man inte har en jättebra säsong så blir man så här... Man bara... Oh! Man har blivit så bortskämd liksom. För jag vet inte, den här har de någonting under marken fortfarande eller borta? Det var ju värsta... Nej, det är borta. Det var ju värsta supercoola grejen under marken, back in days. Men den här säsongen har inte varit... Just det, helikopterna. Den har inte varit så jättenice alltså. Jag är ledsen att säga det. Så att när man tänker tillbaka på så här gamla säsonger som varit helt sjuka. Man blir varm i hjärtat. Okej, låt oss se. Vårt första exotic weapon vi någonsin köper. Vi har Blazer framme. 300 spänn! Fem stycken... Oh my god, fem stycken i stock! Jag vet inte, alltså bara... Varför inte, eller? Känns så här... Nice. Ska vi köpa en till, eller? Alltså så här... Ska vi bara köra? Är det bara dags, eller? Är det bara att köra, eller vad sker? Vad tror ni? Jag har ingen aning. Jag har aldrig köpt exotic weapons förr, så här man gör, eller? Är det så här, how do you do fellow kids? Det är den nivån på det här, känner jag. Alltså jag vet inte vad vi precis gjorde. Det som har hänt right? Och det är lugnt. Det är bara att acceptera, det är bara att gilla läget. Jag ska bara ta en liten bild för att minnas. Så att när man är gammal och grå i framtiden och vi sitter och snackar minnen på någon... På något play så... Så kan man bara... Minns du när jag köpte 5 Exaric-vapen i Fortnite? Kommer du ihåg? Man bara, var det säsong 15? Ja, den var bra. Säsong 39 var bäst dock. Kommer vara den nivån alltså. Okej, med det sagt, har jag vatten här bredvid? Det där är min röst just nu, mamma. Alltså jag säger det. Boostat flaskor, rädda liv. Nu tror jag faktiskt att jag aldrig har sagt det förut, men bara så att nu är det sagt. Okej, mina vänner, nu är det sagt. Nu har jag sagt det. Jag lovar. Alltså, vi människor, vi är fina. Vi är det. Men alltså, människohjärnan är lite skum ibland. Alltså så här, bara, har man vatten bredvid sig, alltså man kommer dricka det. Man kommer det. Men så här, att gå 10 meter till köket, man bara, nej, jag orkar inte. Så struntar man att dricka vatten. Det är bara så alltså. Jag vet inte, det är så jag själv alltså. Och jag är inte en lat människa, men så här, att köra en klunk vatten ibland är svårare än vad det behöver vara. Fattar ni vad jag menar? Okej, låt oss se. Första gången vi använder exotic weapon. Är det värt det? Okej, han brinner inte än. Men där brinner han. Får vi någon damage? Ska vi skjuta in huset eller? Alltså mitt ljud, jag har inte ens högt ljud. Jag vet inte vad som händer. Mina öron bara blöder. Är det här vapnet som är ashögt?
Vi har 52 skott, så vi är bra med skott. Nej, han springer. Min enda svaghet, han går från platsen. Alltså seriöst, är jag sämst av det som sker? Kom igen. Vi har bränt upp. Wow, vilket skott. Jag såg inte ens. Vi fick någon God of War challenge där också. Tack så mycket. Hallå, det där var ju nice. Oh my God, vi har bränt upp hela stan. Vad har vi gjort? Ey, det här vapnet gillar jag. Den här var nice. Det där är ett vapen jag gillar. Några andra grejer vi har är en pistol som kan... Den kan se thermoscope. Alltså den så här ser värmegrejer, vilket är nice. Det klagar man inte på. Det är helt okej. Men det är en revolver, vilket inte är så här... Det är inte drömmen, låt oss vara ärliga. Får vi tillbaks... Vi har typ tjänat igen våra guld vi spenderar avsnittet. Men det är inte riktigt drömmen. Det är inte det roligaste vapnet man kan tänka sig. Kan vi käka äpplet när vi är lite nyhoppade? Det kan vi, nice. Men så att det är i alla fall ett vapen som finns. Och sen har vi... vi behöver göra sådär, va? Vi bara lämnar Exodic-weapon sitta här och där. Ja, det får ligga där. Ifall någon hittar den så blir de säkert glada. Sen har vi också en Storm Scout Rifle. Jag vet inte om ni kommer ihåg, men det är ett gammalt vapen de hade förut. Som visar vart nästa cirkel är. Jag vet, det låter coolt. Det är coolt, men det är inte bra. Alltså, det är, som sagt, låter coolt, är coolt, inte bra. Tyvärr, alltså. Jag önskar att det var nice, men det är ingenting... Alltså, det är... Kanske någon på miljonen chans hittar man och kör squads, kanske i soft. Man sitter med alla fyra polar och snackar liksom. Nej, jag visste inte att det fanns en kista där. Åh, ej! Tack, mamma! Kör en sån. Tack så mycket. Men det är liksom, det är ingenting som jag skulle säga är värt att köpa. Och sen har vi också en, den är ändå lite taggad på att testa faktiskt. Men vi har en, lama. Det funkade bra. Vi har också en boom sniper som är typ som den vi har nu. Fast istället för att tända eld så sprängs han alltså. Legit sprängs. Så den är lite nyfiken på faktiskt. Men man köper den typ här. Alltså borta på Azkaban. Så att det är så här, när ska man köra en Wingardium Leviosa och ta sig dit? Man gör ju inte det. Så att det är lite nackdel med den faktiskt. Kan vi käka med? Let's go. Jag gillar att de fortfarande svampar i Fortnite. Det är bra tider. För det som har missat den videon, jag gjorde update-video på svampar släpptes i Fortnite. Det var bara ingen bra video, alltså det var bara katastrof. Det gick inte att göra. Allt bara lät fel. Vänta, vad gör jag nu? Springer jag från... knas! Jag tänkte inte på det. Jag springer åt fel håll, med vänner. Men det är chill. Den här laman kommer guida oss till, till bra grejer. Okej, ska vi bygga in oss eller tar vi honom bara? Ska vi bygga in oss? Jag orkar inte. Jag orkar inte bli onödigt dödad. Det är det sämsta sättet att dö på. Om man sitter och typ tar en kista eller lam eller sitter och healar bara så random snipen liksom. Visst är det bättre att ta de där två. Det är lite mer sköld där, men vi kommer behöva HP:et alltså, så vi kör så här. Men håller vårt loadout vi har nu rätt okej. Okay. Jag skulle bara vilja tacka bort till AK:n och köra en vanligt vapen här istället. Men typ där ser ni en vanlig blå sniper. Jag tycker nog mer av... Den här är ju bättre. Alltså, Dragon's Breath Sniper är bara bättre, eller hur? Det är som en vanlig sniper, fast den har eld. Jag vet inte hur bra elden är, för att vara ärlig. Men det vi märkte än... Alltså, den tände eld på huset snabbt. Så att så här, vi har 127 skott. Den laddar snabbt, den skjuter snabbt. Den är som en vanlig sniper. Den är bra, alltså. Den är faktiskt bra. Det går inte att säga någonting om det. Ska vi ta sån här? Den är faktiskt bra. Och så här, just att typ så här, i late game... att man kan... vad heter det? Kom igen. Så. Att man kan bara typ tända eld på folks builds. Det är ju faktiskt sjukt. Det är ju faktiskt väldigt användbart. Okej, så kör med snabbt. Jag gillar att jag står och tittar ner i marken och springer in i ett fiende territorium liksom. Det här är så sad. Det där är weird. Alltså det där är riktigt så här, Fortnite så här, oh my god. Det är Tour de France som gäller. Okej, ska vi ta med oss lite bandage då för att bli... Eller hur? Har vi någonting vi kan... Slå oss ut här. Alltså kör vi lite hopprocks hela vägen. Eller hur? Det finns också sådana pistoler som är såhär dual-pistoler. Som man kan typ hoppa med. Jag har inte riktigt fattat hur de funkar. Jag såg såhär dual-pistoler och bara, jag orkar inte. Hallå? Nähä? Snällt? Kan man få lite magiska stenar kanske? Kom igen. Ta oss till Nirvana. Här. Tack. Okej, perfekt. Let's go. Då kör vi. Ska vi köra uppe vägen? Nej, det gör vi inte. Vi tar oss dit. Där borta blir perfekt. 715 meter. Jag tror det borde vara lugnt. Vi har mycket... Oh my... Nej, jag glömde bort. Jag glömde bort magiska stenar. Det funkar så. Knas. Kör en snabb sån där då.
Jag skulle gärna vilja ta med den, alltså. Kan inte. Okej, okay. Jag tror nog med magiska stenar för oss. Men vi får hålla oss undan. Vi vill inte hamna i någon... i något vev, alltså. Hamnar vi i vev så är det bara och säga hej då till matchen, alltså. Det är det sista vi kommer göra i så fall. Så försöka hålla en stadig rutt. Jag tror inte vi går för... Vi har ett bilställe framme. Vi skulle kunna kolla bilmacken. Checka bil, alltså. Det hade varit... Åh, sluta. Vad drygt. Ska vi, eller? Vi måste ju. Vi kan inte... Wow. Alltså, jag är så glad. Hade han en exotic, eller? Eller hade han bara en vanlig... Åh, perfekt. Oh my god. Alltså, vilken broder. Mamman. Medkit också. Två stycken. Mamman. Wow, vi... Wow. Alltså, det där var inte sant. Så vad... Jag är ute och chillar. Jag säger precis. Jag säger det 2 sekunder tidigare. Bara, träffar vi någon här och hamnar i fight, är vi döda. Jag ser en grabb. Jag bara, vad gör vi? Vi springer bakom oss. Vi springer och håller handen av vägen. Eller? Aldrig i livet. Så här, vad gör man då? Man undviker helst fight. Vad händer? Vi plockar dem ett skott. Han har typ allt vi behöver. Varför gör jag så när jag säger undvika helst fight? Varför är jag dum i huvudet? Säg inte att han kommer hit. Fortsätt åka, mamma. Snälla, jag ber. Swish, swish. Och vidare. Nej. Jag tror det är chill. Jag tror det är chill. Någon som byggt där borta. Det är ingen där. Okej, har vi en... Vi har en skut där. Hur mycket bensin har vi? 54. Det blir wunderbar. Så kör vi en liten offroad här. Nice. Alltså, jag vet inte vad det är med mig. Och få sämsta cyklarna man möjligtvis kan få. Jag har någon Fortnite curse, alltså. Ska vi ha bra med mats? Nej, vad gör jag? Fram! Jag hoppar runt. Jag vill bara kolla hur mycket mats vi hade. Vi hade 1000. Och vi har en kista här framme vi inte behöver. Så att vi... ofta man kan köra över dem. Vi behöver visst dem faktiskt. Jag skojar bara. Så, tack. Nej, men va? Men va? Varför blir det så? Så, tack. Okej, okay, kör. Okej, okay, nu har vi HP-knas. Åh, jag ber! Oj, vad sjukt där vi hamnar så gick igen. Och vi har droppat. Okej, okay, jag har droppat en bit fram. Okej, okay, finns det några... Vi har retail när... Jag försöker tänka vart det finns... HP-stationer. Vi behöver lite eld, alltså. Lite en bas, va? Vad gör han? Vad är det där? Är det Benny? Är det Benny? Double Pumpkin 78. Det där är Benny, va? Har han medkit eller? Har han medkit? Han har lila AK. Den är... Åh! Är det Chorre? Oh my god. Men vad är... Var det en bot eller? Var det en bot som hade gett upp på livet? Det där var weird. Det där var fett weird. Nej, vi tar inte Heavy Assault Rifle. Åh! Oh my god! Oh my god, jag är sjuk i huvudet. Ej, vad sjuk jag är. Varför är jag så sjuk? Och det brinner allting. Har du medkit? En till. Men jag har en sån gudfotgrann. Ej, vad sjuk jag är. Vad är det som sker? Okej, okay, vad har han? Han har vanlig sniper. Han har guld. Ingenting vi behöver. Ingenting vi behöver. Fortsätt springa. Fortsätt springa. Vi gör... Alltså, minns när jag sa för 25... Ej, guldcoin. Eller XP-coin. Minns när jag sa för 25... Oh! Ja! Är det någon som har byggt eller? Är det någon som har byggt där uppe? Vi kör. Vi bränner upp. Nej, han åker linban. Han åker. Kan vi... Nej, ladda snabbt. Hade det där skottet suttit hade jag varit... Det hade varit det sjukaste jag sett, alltså. Vi hade haft bra tid, mina vänner. Oh my god, vad jag är sämst på att göra sådana här. Alltså, jag slösar alltid typ 3000 mats när jag gör sådana här, för att vara ärlig. Jag inte... Jag lyckas aldrig få... Få tur, eller vad man ska säga, med typ hur XP-coinet är placerat. Jag har alltid så här placerat så att det är... Så att, vad heter, så att det är så här, det är en glipa. Så att jag typ måste, det är mellan två blockplaceringar. Fattar du vad jag menar? Jag kan inte sätta en så här rund box runt, utan jag måste typ bygga en trippelbox. Vem som sköter? Och varför? Som sagt, vi vill inte... Det här är också till läge inte att hamna i fight i. Vi skulle kunna göra en sån fuling som jag snackade om innan, att man hatar. Att man... Jag hörde ju legit fotsteg. Nej. Wow. Nej! Vad? Nej, va? Va? Är det en grabb här? Varför? Nej, hur gör vi nu? Vad gör vi nu? Ej, knas! Är det han? Ej, han åker ju runt! Det är en fishstick på en... Vi måste få någon backa. Vi måste nog skjuta någon skott så att han backar. Oh my god, va? Nej. Oh my god, jag blev så rädd! Jag bara, vad är det som sker? Jag bara, för så här, vi hade två, varför är folk på så konstiga ställen? Vi har någon fishstick som åker runt och lever och har ställa vista, baby. Sen har vi någon grabb som sitter och croucher åt hörn på så här. Så vad är det som sker? Så konstigt match. Så konstigt liv.
Jag är så förvirrad, mina vänner. Vi behöver lite. Åh, tack. Vi behöver exakt det där. Vi behöver en El Medos Kitos. Kan vi... Kobe! Vi kör så då, eller hur? Åh, nice. Du taggar sen åt oss. Magi. Alltså, det där var big brain move. Alltså, det där var big brain move. Wow, vad jag är bäst i världen. Jag menar inte att säga det, men jag är... Nej, men sluta! Vart? Det var ingen eldsnipe i alla fall. Det är vi tacksamma för. Kommer han hitta... Nej, han åkte bakom. Jag ser honom, eller? Han var bakom muren borta. Han åkte bakom väggen. Okej. Okay. Jag vet inte vart han är. Okej, okay, nu är huset nu under oss. Vi är inne i cirkeln så att... Oh my god, vårt trä! Vi har 300 trä kvar! Just då, så typ 500 där borta. Alltså, vad sjuk jag är. Okej, okay, vi ser någon där borta. Vi letar efter... Vi kan vara... Okej, vi kör så här. Vi kör defensivt. Vi chillar. Vi tar inga dumma fighter. Vi gör inget dumt. Vi bränner folk. Vi sitter här och tuttar eld på allt och alla, okej? Okay? Vi gör två pers där borta. En under oss. Okej, två pers där borta. En under oss som håller på att slå ner oss, tror jag. Jag är inte riktigt säker på vad han gör. Men jo, det låter som han gör det absolut. Har han mycket att slå för att slå ner oss, eller? Jag bara se. Nej. Okej, okay, så där. Och sen vänta. Lägga. Drömläge. Drömläge, säger det. Okej, okay, perfekt. Nej. Okay, hur långt har vi kvar? För jag tror att han håller på att slå ner oss legit, alltså. Kan man tända eld på ballongen? Nej, det kan man inte. Och han bygger i tegel så att han är immun mot oss. Kom igen. Vad gör han? Ja, tack, okej. Perfekt. Okej, HP-skölden tar vi gärna. Vänta, inte så här. Jag ser säkert ingen här i närheten. Så bara blir snipade från där uppe, men... Okej, skönt. Nu är vårt problem borta. Nu är två pers kvar. Jag tror på oss. Okej, vi kör... Hade någon mats vi kan få av honom? Inget trä. Alltså, vi behöver inte ha mats, men trä kan vi aldrig... Alltså, tackar man aldrig nej till. Okej. Vi tar oss upp på vårt hus igen. Som sagt, vi kör defensivt. Vi har bra vapen. Vi har bra loadout. Vi... Okej. Okay. Han vi träffade innan är inte bra. Det är allt vi vet. Han har Gud på sin sida. Men han är inte så bra. Alltså, ni såg hur han satt helt öppet. Man gör ju helst inte det i Fortnite. Alltså, låt oss vara ärliga. Okej, okay, återigen. Vi gör inget dumt. Men vi går lite närmare. Vi tar oss lite närmare, okej? Okay? Vi vill ha lite närmare till vevet. Vi börjar bygga med tegel. Okej, okay, vad har vi att jobba med? Det är fisken. Det är my man fishy. Bygga en liten bas. Döm inte hur min bas ser ut. Döm inte min panik. Det är sånt som sker. Okej, okay, trädet tar lång tid att brinna. Kan man tända eld på lite snabbare, eller? Alltså, jag vet ärligt talat inte vad vår bas står på. Åh, vi har dropp som är på väg. Oh my god. Ej, sluta. Vem är det som gör så? Nej, det här är inte del av min taktik. Min taktik är att vara chill och defensiv. Inte hamna i någon fight med någon grabb som byggts upp på vår bas. Det är inte en del av taktiken, men. Jag vet inte vad som skulle kunna vara i droppet som vi behöver. Men det jag tänker är att den andra snubben där behöver det mer än oss. Vi vill inte vara här. Jag vet inte högt upp basen här. Nej. Åh, ej, han är låg, va? Han är låg. Visst, han är låg. Jag tror han är låg. Vi behöver ladda våra vapen dock. Okej, ladda allting. Mamma, alltså... Man får chilla ibland, man får ta det lugnt, man får göra saker i sin egen takt. Det där var en vacker vinst. Det där var en vacker vinst. Det var nice, det var uttänkt. Och Exotic Weapon, den är bra. Alltså, jag är lite ledsen att i sista sekunden så upptäcker jag hur bra de är. Men nu är de också på revatt. Nu var den hur billig som helst, man kunde köpa 5 stycken. Men,
ny regel, jag ska inte döma så snabbt. Jag ska testa innan vi dömer. Och Leviathan Pickaxe, alltså ifall jag chansen. Jag säger det här, det är dumt att säga det här, för det här kostar, alltså Leviathan Pickaxen, bara den, kostar lika mycket som Battle Pass. Men det här är en av mina favoritpickaxes. Ni kommer se den mycket framöver. Den är fett chill. Om ni ser någon som frågar vilken pickaxe vi har i framtiden, för folk kommer göra det, det är God of War Kratos pickaxen. Så nice. Skinnet säkert också asnice i God of War liksom. Men mina vänner, fett bra video. Och ny säsong alldeles strax. Som sagt, se till att ni har någons creator-kod inknappad alltså. Och man behöver byta den, eller behöver skriva in den på nytt var 14 dag. Massa challenges avklarade. Level 120. Ja, det där var bra match. Det hade jättekul. Väldigt skum match, men väldigt rolig. Tack för att ni kollat hörni. Vi syns så här sen. Ciao.